Okay, ball now. Nu är hissan här byggd 2006. Kom då. Ibland tror jag att man åker av sig själv. Men jag tror att han skulle bli av det. När får ut korna här, men när man blir totalt utbytt till Thyssen-grupp. T-bana. Bussar eller? Ja. Bussar. Vad ses? That's it.